En dan hebben we zo'n keer als iets doen. Ja, wie kan ik weer. Det är klart. Men om alla fattar text så skulle de boka oss överallt. Perikles och Jannes nonstop över hela Sverige. Visst är det så? Ja, vi kommer in på det sen. Åh, himlen är nära. Jag svävar. Högt i den rum. Vi vill applådera publiken! Ja! Ja, helt otroligt. Alltså, ja. Vad säger man? Vad sa jag? Ni får inte gå hem nu. Nej. Nu stannar vi där vi satt hela sista dans ju. Ja. Och den är inte slut än. Hela sista dans. Tack så mycket. Tack. Searching everywhere to find her again, to tell her I love her and I'm sorry for the things I've done. I thought of standing in front of the church, the only place in town where I Bye.
Tack så mycket. Det är en ära att få spela med er. Samma sig. Då ser jag upp.